Hallå, hallå! Alltid den här hungern att tänka på, men alltid hungrig i mitt spel. I mitt modpack så finns det 1000 miljarder maträtter, men man är alltid sugen på något nytt. Just nu till exempel så är jag jättehungrig. Och här borta, ja, här har vi rotten flesh, det vill vi inte ha, det är äckligt. Men här borta så har vi min lilla djurfarm som är, oh, det är fyllt med djur här. Nu ska de åka ner i mitt lilla slakteri. Oj, nu bebisar som flyger ner, det är inte meningen. I alla fall i slutändan här så finns det en ugn. Oj, nu ligger en pil där och ben. Har det varit skelett i den här? Wow, skeletthuvud. Och läder också. Oj, oj, oj. I alla fall, här har vi kött. Men jag är lite trött på att äta det vanligt kött hela tiden. Så jag tänker mig att vi ska levela upp lite. Under tiden som vi levelar upp så kan vi faktiskt äta lite kött. Men det jag menar med levela upp är att vi ska göra något riktigt drastiskt. Jag är sugen på att prova något nytt. Just det här trappstigen måste jag fixa också. Det var en tittare som stått. Det har varit så här hela serien och OCD:n gjorde att de blev helt galna, så vi ska fixa det där. Så, varsågod. I alla fall, det vi ska hålla på med idag är att titta på den här som heter jättekonstigt namn. Vi ska göra en diamantkniv. Och den här kniven använder man för att, ja, mörda olika mobs. Till exempel då kan vi faktiskt gå in i den här dimensionen här. Och så ska vi se om vi kan hitta någon... någon typ här som är det helt tomt här. Jo, men här borta har vi en. Och de här har rört sig. Här går den snubbe. Jag tror att om vi mördar av den här så får jag precis villagers flesh. Det var ju typ det jag ville ha. Titta, vi har två stycken sådana. Det här innebär ju faktiskt att nu kan vi mörda villagers och äta upp dem. Och det är inte kannibalism. För kannibalism, hörni, det vore ju ifall jag skulle äta mig själv. Vilket jag också kan göra, tror jag. Ah, genom att jag hugger mig själv i magen. Och då får jag UFO-6M's flesh. Och det är tufft. Jag hör en till villager. Men jag vet inte riktigt vart den är. Så jag ska scanna av här. Om vi tar animals, antar jag. Där. Är du nere i... Jaha, du är nere i hålet här och låter. Här var du. Men du ska också få smaka på min kniv. Kolla! Bah! Kan jag kött? Ja, vi har 5 villagers flesh nu. Där jag ska... Så vi tillaga villagers kött här. Ska vi se hur det smakar. Man måste ju vidga sina vyer ibland när det gäller mat. Äta annorlunda mat än man är van vid. Kom igen då! Ploppa upp i mitt ansikte! Jag vill äta villagers kött. Tack, tack. Ska vi se hur det här smakar då. Ja, det var ingen ljud i det. Men det var nog gott. Det gav jättemycket saturation. Human flesh alltså. Måste vara the shit. Går in till den här ugnen, för då kan jag lägga in typ allt mitt kött här i. Ja. Går det att steka det här? Det vore ju fantastiskt bra. Yes, stick. Okej, nice. 15 stycken cooked human flesh. Vad kan man ha mer för kött då? Om jag har ihjäl typ en kyckling. Oh, jäklar vad ägg. Jag har ihjäl en kyckling, jäkel. Bah! Ja, då fick jag bara raw chicken. Men det här är ju en ganska bra, om man, en bra start liksom på om man börjar en ny värld. Så kan man liksom bara hugga sig själv så här och få lite kött. Man får inte kött vid varenda slag, verkar som, men nästan. Kan vi göra någonting av det här nu? Om vi lägger in allt köttet i coolen i alla fall så äter jag av mig själv hela tiden. Men kan man göra någonting som man liksom farma upp sånt här kött på något vis? Hur kan vi få nya villagers? Kan vi spåna fram dem på något vis? Jag har en strålande idé till en lösning på detta problem. Titta här. Här har vi någonting som kallas för Soul Trap. Det här är ett block som man skapar med Soul Sand och Netherite Ingot och lite Iron Bars. Och den här kan fånga en själ från en mob och förvandla den till en spawner. Det här innebär ju nu, fantastiskt nog, att vi kan fånga in en villager troligtvis och göra en spawner av den och få dem flyga ut och stekas på något vis. Och det där tycker jag är ganska kul nu. Jag vet dock inte om jag har någon netherite redo. Det har jag icke. Jag har 2 stycken scraps. Men räds icke. För med hjälp av min scanner så kan jag leta reda på netherite långt under ytan. För jag har lagt in blocket ancient debris här nämligen. I min scanner. Så allt vi behöver göra är att gå in i nether. Leta reda på min gång som jag hade som gick ner. Vart tror den kunde ha varit? Jo, men den var vid lavan, va? Vart nu hade den? Det var ju precis här i början. Här var ju gången ner. Jag måste göra så här så vi kan hitta. Nu hittar vi garanterat vart det är. Okej, okay, let's go. Så här nere så har jag grävt mig ända ner till botten där det ska finnas ancient debris. Och härifrån så kan vi då scanna. Och så hittar vi ancient debris precis rakt fram här faktiskt. Åh, gud, det var lava där. Och där. Det var lava lite överallt här faktiskt. Men här
Nu jäklar. Så där. Åh jävlar. Här vill man inte vara nu. Jag råkade veinmina nyss. Det var inte bra. Men jag fick 3 stycken ancient debris, vilket räcker till en ingot. Så nu, jag är nöjd. Där höll jag på att dö, så nu fick jag lite ångest. Det tygde lite i mitt hjärta när jag nyss höll på att dö. Så först måste vi smälta, eller kan jag, man kunde grinda den här va? Så fick man mer. Ja, så var det ja. Man kunde grinda den här jäken. Så av en får man, och jag fick vara 4 stycken av en. Wow, jag hade glömt bort. Och här har vi ost. Var osten klar? Nice. Under tiden som den, den har ju gjort allting nu va? Då är det klart. 12 netherite scrap fick jag. Vi ska ha guld här också. Gold, 4 och sen 4 såna här. Så får vi en ingot så ja. Ska vi ha iron bars och soul sand, har jag det? Åh, skönt. 4 stycken soul sand. Men då slänger vi in allt där så bygger vi en soul trap så där. Vi går in i mataffären och bara lämnar av osten. Och sen ska vi göra en sån där soul trap. Vi måste dessutom ha en villager. Jag har ju sån där lasson man kan gömma villagers i. Här sätter vi lite ost tror jag. Så. Men nu ska vi leta reda på villagers. Och det jag behöver göra är ju att dra till den här andra dimensionen. Ta med ett lasso. Och white, den här glidern. Och slimeslingen. Så, nu är jag redo. Så vi ska leta reda på en villager. Och ska vi bygga den här anordningen. Kanske så att jag måste gå ner och gräva till lite mer järn. I alla fall i den här dimensionen så, som är helt ny och fräsch. Så kan jag lätt hitta village. Jag har ju några stycken. Men jag vet inte vilka jag har varit vid. Den här borde jag inte ha varit vid. För då borde det laddas in mer där. Så om vi sätter ut en waypoint så att lätt se det. Där borta, nice. Så det är bara att fjonka iväg. Och flyger ju snabbt som attan med den här jäkla gliden. Om man är här på nolltid. Åh gud, är du på berget? Tror du att man inte tar skada heller när man flyger in med huvudet i väggen med gliden? Hallå bibor! Vill ni följa med? Bah! Vi kan hämta hem några fler kanske. Kommer behöva er hemma. Alla ni med bruna särkar. Sen borde det finnas en waste. Ja, precis! En waste. Undrar om vi ska ta med den bara. Annars fanns det väl inget kul i den här byn. Det är väl så här. Nej. Emeralder har vi där. Det är alltid bra att ha emeralder i och för sig. Men annars är ingen direkt så här supercoolt. Så vi drar tillbaka nu. Ska vi bygga den här spånen. Wee! Jäkla hur snabbt det går. Vi är hemma på nolltid. Och så bara in i portalen. Så är vi hemma. Okej, det vi behöver också är såna här spikes. Oh, nice. En diamond spike. Undrar om vi ska få dem här bara att ramla ner kanske direkt på spiken. Om vi tar fan. Levers. Sen någon typ av byggblock. Sen kan vi sätta upp den bredvid den här jäken. Oh, en vakuumhopper kanske vi ska ha också. En kista. Undrar om vi bara ska ta här. För jag har så jäkla mycket ägg nu. Så att nu behöver jag inga mer ägg. Så sjukt mycket kycklingar i det här nu. Jag tror jag bara vill mörda av dem här nu. Chicken. Vi ska se så att det inte är så högt ljud här bara. Okej, okay, let's go. Oh, jäklar vad högt. Chicken hurt och chicken death. Ska vi också dö ner. Nu, det är mycket bättre. Stackars kycklingarna. Små vänner. Dig! Det vill man ju... Ska vi slakta av den där jäken? Blir det villager kött då också? Det vore ju så här exotiskt kött att äta. Oh, du ser jättegod ut. Den där näsan, den vill man ju bara slurka i sig. Alltså, tar vi... Hoppas på lite kött! Kött! Får jag kött? Jag fick inget kött av han. Dålig stil. Lama kött då? Kan man få lama kött? Det kanske sögs upp i hoppen kan man få. Nej, ingen lamakött heller. Vad är det för stil? Riktigt dåligt. Nu ska vi bygga det här dödstornet. Det blir en lite enklare variant än den som vi redan har här. Mycket för att här spånas det lite alla möjliga mobb. Det blir typ samma variant egentligen. Vi kapar av lite här tror jag. Jäklar, ska vi göra villager köttslaktan. Jag kom på att vi ska inte ens ha en spike. För vi ska ju ha en clicker som slår med kniven. Men först gör vi själva tornet. Slutmålet är villagers som ska landa och bli slagna med kniven på en autoklicker. Vi borde prova det först om den ens går. Så om vi har en klickmaskin där med en diamond knife med left click mode, då borde den attackera. Men det gjorde den inte. Right click då? Nej. Måste vi ha en annan sorts autoklicker? Okej, min dröm gick kanske lite i kras där. Men hur ska vi kunna automatisera det här egentligen nu då?
Viktigt är ju i och för sig att jag får ut en massa villagers. Så som det här går till i alla fall, så ska vi ha en soul trap här. Och där den gör det att den fångar in själen och förvandlar den här till någon spawner. Det är bara att vi måste bygga runt de här järnstängerna. Lå jag in dem? Nej! Så klantig man kan vara. Gud vad mycket ägg! Och här ligger de ju. Jag tror att det räcker med 19. Vi kan göra några fler bara. Så. Och det vi måste göra är att bygga ut, ska vi se, järnblock skulle vi ha också. Attans! Och sköp! 4 stycken järnblock. 1, 2, 3, 4. Det är inte så jättedyr man kan pär, men ändå så här tillräckligt dyr för att man inte ska kunna göra det i början. Nu ska vi ha järn i varje hörn så här. Och vi ska börja bygga upp såna här järnstaket. Tror det ska upp en 2. Och nu när vi sätter in en villager där, så ska det förvandlas till en spawner med villager i, när jag högerklickar på den här. Cage is not valid. Okej. Okay. Vad fattas? Det kan vara så att det fattas ett järnblock till. Hör du? Och jag får kött av er förresten. Kött! Jag vill äta pillager kött! Jag fick en hatt bara. Jo, där! Pillager flesh! Nice! Asgott ju! Det ska vi steka upp. Fast villager flesh är ta med tusan godare. Nu ska vi sätta lite sista blocket. Och det ska sitta här vid huvudet på den här tydligen. Så, nu är den liksom infångad i en bur. Och nu ska jag högerklicka på den här. Nähä! Creature is not valid. Nej, kan jag inte ha den? Åh! Kan jag inte breeda upp dem där? Det är kanske en config-fil i och för sig. Ska jag titta på det? Jag hittade config-fil till den här Soul Cage-modden. Och jag har lagt in villager i den listan. Nu ska vi högerklicka och testa. Yes! Nice! Wow, okej. Okay. Det här blir asbra. Men hur stänger jag av den? Kan jag flytta den? Jag kan hålla i den. Och flytta runt den. Okej, okay, det där var inte bra i och för sig. Måste jag ju bygga upp här igen. Men hur ofta spånar den här då? Kan man liksom... Kan man sätta facklor runt den här? Nej. Kan man inte heller göra. Det kommer att spåna jättemycket villagers nu. Dock så, det är ju bra för min kniv. För att jag kan ju liksom bara... Äta upp deras kött nu. Så om vi sätter ut en vakuumhopper under den här, så kommer den suga in alla villager köttbitar i den där då. Och även de här. Så, men jag kommer ju få 1000 miljarders villagers nu. Jag tänkte ju att de skulle blivit huggna med den här kniven när de ramlar ner här. För visst kan man bara göra så här egentligen och låta dem åka. Ramla in i en spik. Men då får jag ju inget kött. Det är det här, det fina köttet man vill ha. För jag gissar på att även om eller? Funkar den? Oh my god, det funkar på andra. Men inte på mig. Det funkar inte på mig, men eller? Det funkar på dem. Oh. Min maskin skulle ju funka utmärkt nu om jag bara hade tillräckligt mycket fans. Och om vi sätter upp den här högre upp kanske. Det här var peppande. Nu gör vi mer fans. Nu blir det en raid tydligen. Varför blir det en raid nu? Är det för att jag hade den där grejen på? Man var... Jaha, det här räknas typ... Så spiker och krig som galningar. Nej, men måste jag mörda av dem här för att få en raid nu? Eller för att bli av med raiden? Åh, gud vad tråkigt. Där är du. Åh, gud. Du var någon... Wow, wow. Wow. Det blir bara jättesvårt nu plötsligt. Tror att jag har asbra armor. Netherite leggings. Ja, det var mina. Vadå, snodde de? Eller vad? Oh! Jag vet inte vad som hände. Jag ska förklara. Jag ska gå in och förklara. När man äter den här maten. Köttet som jag äter hela tiden nu. Vilket är väldigt bra kött. Oh! Det gör att man inte kan ha på sig kroppsdelar. Eller de här... mycket som händer nu. Då kan man inte ha på sig vissa av de här armordelarna. Men man får liksom buffs av någonting. Åh, gud, det är jättemycket växt här nu. Så att äta den här maten var ingen bra idé. För då kan jag inte sätta på mig mina byxor till exempel nu. Och äter man för mycket kött också, då kommer det någon sorts grisdemon, läste jag. Jag har aldrig sett den här grisdemonen, men den kan komma fram om man äter för mycket kött och är kannibal. Så det här modpacket tog en drastisk vändning nu. Där. Åh, skönt. Nu äter jag ju i och för sig mer människokött. Och blev Hero of the Village också. Åh, så nu. Är det klart nu? Nu har jag världens bästa byten.
Men jag tror vi måste börja byta ut den här. Åh gud, jag har ätit upp nästan hela stacken med. Eller det var ingen hel stack precis. Det var det var typ 19 human flesh. Men det är bättre om vi typ tar kyckling. Alltså vanlig maträtt istället. Så kanske vi till slut kan sätta på oss byxorna. Men nu åter till villagerslakten. Så vi ska göra lite fan. Så vi ska sätta fans hela vägen här, tänkte jag. Bop, bop, bop. Nu borde alla vara på. Då åker de in i mitten där och slaktas. Och de här på sidorna måste vara på också. Och nu får de ont av den där kniven. Och villagerköttet åker upp hit då, precis. Så varje gång de blir slagna, då finns det en chans att den droppar liksom villagerkött. Så det här är coolt. Tuggar på villagers. Men nu kan jag inte ha mina byxor på mig längre. Klicka för fullt där, det går inte. Så jag vet inte hur jag ska få bort den lilla, lilla grejen. Jag vill ju ha byxor på mig, men det får man tydligen inte ha. Jag har bara mina vanliga jeans på mig istället. Ja, tack för att ni kikar på det här. Nu ska vi se hur mycket villagerkött vi kan få ihop. Jag kommer inom kort också släppa det här modpacket till alla. Så man kan tanka ner det på Curseforge. Jag känner att nu har jag lagt in så många moddar nu så att det är dags att, att få er att testa det. Helt sjukt många moddar som finns i det här. Många matmoddar, många roliga grejer man kan hitta på. Och väldigt lite teknologimoddar också, vilket jag tycker är skönt. För jag är så trött på alla de här automatiserade teknologimoddarna. Nu får man bygga lite själva med pipes och lite olika diverse maskiner. Om man vill göra sånt också, typ mobfarmar. Men framförallt bara så kan man ha det gött bara och odla massa och så. Jag ska säga att jag har letat väldigt mycket efter en mod som gör att man kan sälja grejerna och typ få emeralder för det. Men jag har inte hittat någon. Det jag skulle vilja ha är en mod som tittar på typ saturation-värdet på en maträtt och omvandlar det till antalet emeralder. Så om en maträtt har 3 saturation så får man 3 emeralder. Det vore ju ganska epic peppic om man hade en sån mod, men jag tror inte jag hittar någon. Och jag vet inte om man kan göra en själv kanske. Vi får se, det är inget som jag planerar i alla fall. Men det vore kul att ha något syfte med att göra en massa maträtter till modpacket. Vi ses imorgon. Vi får se vad som händer. Hej då!